The Divergent Series, som den nu mera kallas efter första filmen Divergent, har precis haft premiär med en ny film i serien då, Insurgent, med Shailene Woodley i huvudrollen. Kommer den liksom att leva upp till alla förväntningar som exempelvis Hunger Games och The Maze Runner ställer till dem? Eller liksom är det ännu en av de här oinspirerade young adults som bara försöker att liksom haka på den här trenden med dessa filmer? Så häng kvar för att veta. Insurgent and the Divergent Series är nog en ny film av Robert Schwenke, tror han heter. Jag kollar inte upp det. Så här är det. Filmen... för min del kan jag direkt säga att jag tyckte det var en förbättring mot förra filmen. Jag tyckte inte förra filmen var dålig. Jag tyckte bara liksom att den... Jämfört med de andra filmerna i den här genren som den ganska uppenbart blir jämförd med, så tyckte jag den var ganska svag. Jämfört med dem, trots en stark skådespelerska i Shailene Woodley. Jag tyckte att Theo James var en, ja, ett meathead helt enkelt. Jag tyckte liksom ingen karaktärsutveckling eller någonting. De liksom var liksom en typisk arketyp som förvisso är vanlig där, men han blev liksom bara förvandlad till det. Liksom en enda karaktär som jag typ brydde mig om, det var liksom Triss. De andra karaktärerna var liksom bara där för att liksom skapa lite liksom dramatik och att hon ska bry sig om dem. Och det är det som det var det som gjorde liksom att jag blev det. Jag ska erkänna, jag satt lite och jag satt faktiskt och gjorde något som jag inte brukar göra, då att jag satt och drack medan jag kollade på filmen och jag vet inte om det på något sätt färgade mina åsikter, och jag satt och liksom satt mest och hånade filmen över en del saker. Men som sagt, jag ska inte prata om Divergent utan om Insurgent, som då jag var på förpremiär, som är där av anledningen till att jag kan recensera den här lite på i förhand mot Sverigepremiären och den stora premiären. Den har redan haft premiär i några enskilda ställen. Som sagt, jämfört med Hunger Games och Maze Runner kommer ju liksom oundvikligen, och det är svårt för mig att rangordna vilken av de här jag gillar bäst. Men om man ska gå till grundmaterialet, så tillhör den här inte en av mina favoriter av de tre. Jag har inte läst böckerna, men jag ska bara gå till rent konceptmässigt och det. Alltså man kan ana det när man ser filmen att det här är någon som har en svag, som kanske har en svag idé i grund och botten. Så ja, som sagt, jag inser det liksom när man kommer och sätter sig i biografen också, att man kanske direkt är målgruppen eller den som den filmen vill ha med dit. Liksom, det, som sagt, jag tycker det är jättekul att den här typen av filmer liksom ganska action slash drama orienterade filmer. Den här tycker jag har ett ganska bra balans mellan drama och action. Att den liksom det har fått kvinnor också gå och kolla på den här typen av film, vilket man kanske inte förr decidert gjorde. Jag tycker det är bra, och det är bra också med liksom en bra kvinnlig huvudkaraktär. Jag tycker Shailene Woodley fortsätter liksom vidare. Hon har otroligt talang. Hon gör ett bra jobb. Hon liksom visar verkligen. Jag tycker hon känns som en riktig människa. Till skillnad från vissa andra i den här serien, ironiskt nog, som några av dem känns bara liksom väldigt extremt platta. Det är liksom, det, om man tittar liksom på sidan, så ser man liksom hur platta det är. Och det är så liksom jag känner att, come on. Och som sagt, och det vill jag säga, Theo James
i den här filmen betydligt bättre. Det är nästan som om de hade tagit kritiken. Jag har inte läst så mycket kritik om Divergent. Men att de har tagit till sig den kritiken från förr, som jag i alla fall hade från förr, och har gjort honom till en mycket, alltså, han känns mycket mer som en person. Han faktiskt visar känslor och, ja, han har åsikter och det, och det är bra liksom. Han är fortfarande lite av ett liksom myt här, och liksom en används tyvärr fortfarande väl mycket som ett plot device. Det är också ett exempel på, tycker jag, när man förstår att det är någonting med handlingen. Det är om man har karaktärer som bara finns där för att driva handlingen framåt. De finns inte där liksom för att stärka handlingen någonting. Nej, de är där för att de fyller liksom en funktion för att föra handlingen vidare till någon punkt. Och det, de är inte sina egna karaktärer. Och det kan vara ett problem, tycker jag. Jai Courtney, en annan karaktär som jag inte riktigt gillar. Good Day to Die Hard är liksom ingen bra film på något sätt, och jag har inte gillat Jai Courtney direkt i någonting jag har sett honom i. Jag kommer ihåg min Divergent, och jag påminns när jag ser den här hur mycket jag tycker att det här är en väldigt bra fit för honom. Han spelar väldigt mycket av en skitstövel här. Det är inte på något sätt för jag tycker att han passar som en skitstövel. Jag tycker han gör det bra, och det han gör liksom, han verkligen avskyr den här personen, och det, han är verkligen bara en mean son of a bitch, och det passar honom utmärkt. Det får mig att inse att det finns faktiskt en plats för honom liksom inom film, och det, självklart finns det, men jag tycker liksom att det fungerar mycket bättre när Guy Courtney alltså gör det här liksom rent här sadistiska, och liksom jag gör det här bara för liksom att jag njuter av det. Det gör honom liksom som en bra liksom miniskurk. Däremot Kate Winslet. Jag ska säga, jag är inget fan av Kate Winslet direkt. Jag kan inte minnas någon film. Jag har inte sett övrigt mycket film med henne, så det kan vara orsaken. Men jag tycker den skurken är väldigt, väldigt platt. Kanske för att hon inte liksom får mycket dialog eller någonting. Hon ges inte liksom tillräckligt mycket utrymme för att jag på något sätt ska förstå hennes motiv och det. Liksom, och det man förr i tiden kunde komma undan med att ja, men hon är bara ond och det, liksom, det är badass. Idag krävs det lite mer, speciellt när man fokuserar som de gör på drama och liksom karaktärsvikt och sånt där. Ska man tro på en skurk så måste det finnas lite motivation. Banne mig finnas någon motivation för skurken också. Liksom inte bara att ja, men hon är ond, hon vill bara liksom ont, hon är egoistisk. Nej, jag tycker inte det ges tillräckligt mycket utrymme. Miles Teller som gått och blivit en slags ung, eller han blivit en slags, ja, en ung Benedict Cumberbatch. Benedict Cumberbatch är inte gammal på något sätt, men han är med i typ allting nu för tiden. Vilket är ganska välförtjänt, tycker han gör också. Är liksom en rolig, mycket av en comic relief-karaktär, men han fyller ganska syfte. Jag tyckte han kändes fleshed out, som man säger. Alltså, han kändes verkligen som att man hade fyllt ut karaktären, så att han inte liksom bara blev sån här en platt comic relief karaktär. Och så vitt jag minns, nu har jag bara sett Divergent en gång, men jag minns att det han gjorde i den här, det stämde överens med det som hände i förra. Så inte på något sätt att man har skrivit om karaktären för att den ska passa bättre i handlingen eller någonting. Nej, han fortsätter att vara det, och det kanske är tack vare böckerna. Sånt här, jag har inte läst dem. Och en annan bra sak. Som jag gillade, den kommer inte med massa flashbacks eller någonting till första filmen. Det är några få väldigt korta flashbacks som gör det bra på det sättet. Så fördummar den inte publiken genom att säga men det här hände i den. Å andra sidan är det också ett negativt, i och med att den förutsätter verkligen att du har sett den första filmen. Har du inte sett den så kommer du liksom att känna att ja, men vad är det här? Det här hänger inte med i. Vem är den här personen och vad var det? Det var liksom bara ett element där man kanske hade liksom glömt av det. Då gav de en liten väldigt snabb flashback, så man skulle i alla fall greppa det.
Och jag som hade liksom, det var ett tag sedan jag såg Divergent, det var inte till premiären, kände också bara att, ja, hur var det nu? Jo, det var nog så. Men det tyckte de skötte bra. Jag tycker det är bra när filmer gör så här. Speciellt de här serierna som liksom produceras på löpande band i princip. Så är det bra när man liksom visar lite mer tilltro till sina besökare och vet att ja, men ni har. Har ni sett den här så har ni nog sett den förra också. Så ja. Definitivt, och det är liksom någonting jag råder folk. Innan man går och ser en uppföljare så ska man nog ha sett föregångarna. Det är liksom förutsatt, det är ju ungefär som att kolla i liksom ta Star Wars och kolla liksom starta med episod 5, även om det liksom är den bästa, eller ja, som sagt det, man liksom skulle kunna liksom gilla ändå det, men det är fortfarande lite så där att det finns en del bra saker, men som sagt Insurgent är en bra film. Som sagt, jag tycker det var en förbättring. Jag gillar den bättre. Det liksom kändes som att den hade bättre handling, bättre balans. Min upplevelse det var bra. Liksom, jag blev lite av problemen när man kollar på de här filmerna. Nu låter jag som en gnällig gubbe här, men när man är på att kolla på den här typen av film på biograferna så brukar det ofta vara det var väldigt fnittrigt under den här filmen, speciellt liksom under liksom romantiska scener, så var det liksom några som inte kunde kontrollera sig själva och var tvungen att hyschas på flera gånger, inte av mig, det var någon annan i publik som började bli riktigt irriterad. Jag satt som tur var i den andra änden av biografen, så jag hörde inte så mycket, jag hörde liksom bara någon fnittrade och skrattade och det. Sen är det här också med skämten, alltså den är liksom väldigt små, rolig och bra, men det är som sagt det är vad man förväntar sig. Det är liksom den här typiska, nu ska ni skratta, och så ges det till och med liksom en paus för att man ska kunna skratta. Som sagt, det får man tycka vad man själv vill om. Jag kunde mycket väl ha varit utan dem. Det hade liksom inte påverkat mig. Ja, vad är det mer? Som sagt, det kommer ju liksom inte bara en, det är ju tre böcker, men självklart nu med den trenden vi har. Så den sista boken nu kommer ju delas upp i två delar, Allegiant, part 1 och part 2. Så part 1 kommer redan nästa år, om ett exakt ett år från den här dagen där jag gör recensionen. Så kommer nästa film och så kommer den avslutande delen kommer om två år, också ungefär vid den här perioden. Och ja, det kan man säga vad man vill om, det är en trend. Det är liksom, jag har nog mindre emot det än att man släpper film på en årlig basis som både nu Hunger Games, Maze Runner och Divergent Series gör numera. Alltså släppa in film om året. Som sagt, det är jag kanske eventuellt kommer att göra en video om detta framöver eller skriva på munväder. Så ja, det var liksom allt jag hade för den här gången. Glöm inte att gilla, prenumerera eller vad ni nu vill. Sprid gärna vidare. Vi har liksom Facebook, vår hemsida och här på YouTube. Men så länge så kolla mycket på filmer. Som sagt, det kommer en bra period nu med många intressanta filmer. Liksom, det finns nog något för alla smaker, så nu blir det lite bortskämda, så vi hörs så länge.